kusk Johan Untersteiner. Det handlar om årsdebut för fjolårets derbyvinnare Cyberlane. Strax start. Där lämnar startbilen fältet. Galopp för start för nummer 5, Monarch Newman. Mitt i banan öppnar nummer 3, Cyberlane. Bra. Ett Rolex Bidger invändigt uppvaktad av nummer 3, Cyberlane. 2 Jolly Boko finns på tredje plats. Ett Rolex Bidger leder. 3 Cyberlane uppvaktar och är på väg att ta över täten i den första svängen. Och då har den stora favoriten fronten. Nummer 3, Cyberlane leder. Ett Rolex Bidger följer på andra plats. Nummer 2, Jolly Boko är 3. Därefter nummer 4, Bulljang som följer på fjärde plats. Nummer 6, Farsad Boko därefter. Här har vi kommit till passering 500 meter, 1:10,3. Snabb inledning alltså på V64:s första avdelning med nummer 3, Cyberlane i täten. Ett Rolex Bidger finns bakom. 2, Jolly Boko är på tredje plats. 4 Bulljang därefter som 4. Följde sin tur av nummer 6 Farsad Boko. 7 Colmy Hanover ansluter efter sin inledande galopp. Gör nu också nummer 5 Monarch Newman. Hästarna är uppradade med 1300 meter kvar och den stora favoriten 3 Cyberlane och täten. Når strax passering den första kilometern. Nummer 3 Cyberlane främst. Varvar på 14,2. Det är 18 fart, 500 meter mitt i loppet för 3 Cyberlane. Ett Rolex Bidger följer bakom. 2 Jolly Boko sedan på tredje plats. Följt av nummer 4 Bulljang som i sin tur skuggas av nummer 6 Farsad Boko. Där bakom nummer 7 Colmy Hanover. När vi går ut på den sista långsidan, ut i andra spår nu nummer 2 Jolly Boko. 3 Cyberlane leder. Här kommer nummer 2 Jolly Boko. Farten skärps ordentligt. 3 Cyberlane leder med 2 Jolly Boko snett på utsidan och ett Rolex Bidger ryggledaren. Full fart mitt på den sista långsidan, 1500 meter på 13,8 när 2 Jolly Boko är på känner på nummer 3 Cyberlane som alltjämt leder. Ett Rolex Bidger följer på tredje plats, övriga har det kämpigt med farten just nu som är högt uppskruvad. Mitt i slutsvängen och 3 Cyberlane leder fortfarande. 2 Jolly Boko finns på utsidan, Rolex Bidger nummer 1 är som 3, men när vi är på väg in mot upploppet så är det 3 Cyberlane som leder. 3 Cyberlane leder, 2 Jolly Boko finns i andra spår med 3 Cyberlane. Hornet klart kommando, nu galopperar 2 Jolly Boko. Och 3 Cyberlane är fullständigt överlägsen. Vi är mitt inne på upploppet. Det är mindre än 100 meter kvar till mål och Johan Untersteiner kommer att vinna. Och han vinner överlägset med nummer 3 Cyberlane. Diskvalificer häst nummer 2.